Välkommen till dagen debatt. I oktober så kommer påven Franciscus till Sverige och till Lund för att uppmärksamma att det är 500 år sedan den lutherska reformationen inleddes. Och med anledning av det så ska vi prata om likheter och olikheter mellan katolska kyrkan och den evangeliska protestantiska kyrkan. Där många kristna finns i Svenska kyrkan och i frikyrkorna här i Sverige. Och jag har med mig här Stefan Gustafsson. Välkommen, som är teolog, generalsekreterare för Svenska Evangeliska Alliansen och du är också aktiv i EFS inom Svenska kyrkan. Stämmer. Ja. Och så har vi Ulf Jonsson som är jesuitpater, chefredaktör för katolska tidskriften Signum och som också är professor i religionsfilosofi. Mm. Välkommen du också Ulf. Tack så mycket. Hörrni, påven kom ju som sagt hit i oktober nu till Lund och i samband med det så har han sagt att han vill be om förlåtelse för att katoliker har betett sig på ett sätt som står i strid mot evangeliet, mot andra kristna. Och jag skulle vilja fråga dig, Ulf, behöver påven verkligen be om förlåtelse? Och varför då i så fall? Ja, det finns ju definitivt anledning att be om förlåtelse. Och när påven gör det så gör han ju inte det bara som privatperson, så att säga. Utan han gör ju det för sin kyrkliga gemenskap då. Och det är ju ingen tvekan om att i kyrkans historia finns det många saker som inte stämmer överens med den kristna tron och evangeliet. Så att det finns ju... Finns det något väldigt konkret? Jag tror inte att det är något väldigt speciellt han tänker på just där. Kanske är det så att det har att göra med saker som hänt i samband med reformationsprocessen. Det kan ju hända att det är något sånt han tänker på. Men behovet av förlåtelse och försoning finns ju, det finns ju alltid där. Och det är ju inte så att den här påven är den första som gör det. Även tidigare påven, Johannes Paulus den andra, gjorde liknande saker i samband med millennieskiftet till exempel. Mm. Stefan, har inte evangeliskt kristna då någonting att be om förlåtelse i förhållande till katolikerna? Jo, det är ju klart att en kyrklig gemenskap som har 500 års historia så har det hänt många saker som inte har varit bra, som inte varit uttryck för evangeliet utan har varit uttryck för en mängd andra saker av själviskhet och maktanspråk och förtryck och grupptänkande och så vidare. Så att det finns ju hela den här processen under reformationen och efter reformationen, så det är klart att det finns saker på båda sidor som blir fel och som man behöver be en förlåtelse för att förhålla sig till på ett konstruktivt sätt idag. Mm. Hur är relationerna er emellan idag då? Mellan Ulf och mig? Kyrkofamiljerna. Vi står ju här fredligt bredvid varandra. Men faktum är ju att det har ju hänt enormt mycket, tycker jag. Om man ser det på en lite längre perspektiv. Alltså om vi ser det på de senaste 50 åren eller så. Har relationerna mellan evangeliska kristna och katolska kristna förändrats väldigt mycket till det bättre. Och inte minst till det vi kallar för frikyrkan, alltså för det mesta evangelikala grupper i Sverige. Det har ju hänt enormt mycket. Så att det måste man ju säga. Mm. Sen finns det fortfarande saker som inte vi är överens om teologiskt och kanske också mentalitetsmässigt. Så att säga, hur vi lever, vår tro, uttrycksformer och så. Men det har ju hänt väldigt mycket. Jag håller med om det. Och det har ju varit en väldigt positiv utveckling att man har kunnat lägga många stridigheter bakom sig. Man har kunnat förstå konflikter på ett nytt sätt. Man har närmat sig och så. Och samtidigt så finns det också påtagliga teologiska skillnader kvar. Mm. Och emellanåt i glädjen över att vi på vissa områden har närmat oss varandra, så finns det, kan jag tycka ibland, också en tendens att tona ner de faktiska skillnader som också kvarstår på också en del riktigt viktiga frågor. Mm. Och vi ska komma till dem, men jag vill bara fråga ändå, alltså, vi lever i ett ganska sekulariserat land här i Sverige. Har inte ni stora gemensamma utmaningar? Vad säger du om det? Jo, det har vi verkligen. Det har vi verkligen. Och det finns många frågor där kan stå tillsammans, bör stå tillsammans och faktiskt också har stått tillsammans. Det gäller ju både de stora grunddragen i kristen tro, att det finns en personlig Gud som vi kan beskriva som Fader, Son och Ande. Inkarnationen, att han har trätt in i vår historia, så vår bekännelse till Jesus och hans uppståndelse
Och sen är det ju en mängd etiska frågor. Och det är kanske där vi har haft ganska enkelt att hitta varandra. Mm. När det gäller att kämpa för människovärdet och ett fritt och öppet samhälle. Mm. Du Ulf, så här då. Det finns ju andra frågor som skiljer. Nattvarden till exempel är en sån. Mm. Skulle Stefan få komma till katolska kyrkan här och ta emot nattvarden? Nej, det skulle han inte. Varför inte? Därför att han har inte samma uppfattning om nattvarden som vi. Mm. Och för oss är det så att det är bara den som delar den katolska uppfattningen om nattvarden som också kan ta del i den. Mm. Det blir lite konstigt om man har en annan uppfattning i kyrkan har och ändå tar del i den. Får Ulf komma till dig och fira nattvard? Ja, det får han. Vad är skillnaden i er syn? Ja, här är ju en fråga där som är en av de stora frågorna där det skiljer sig åt, som har med kyrkosynen att göra, som sen också får konsekvenser då för nattvarden. Enligt katolsk tro så är det ju bara den som finns i den katolska kyrkan som har den fulla gemenskapen med Kristi kropp. Och jag som då inte är en del av katolska kyrkan, jag är en separerad broder som har del av Guds nåd men inte liksom den fulla tillgången till Kristi kropp och till nåden, för den finns i kyrkan. Så i katolsk tro tänker man ju kyrkan som en synlig organisation. Mm. Medan från vårt håll så ser vi kyrkan som gemenskapen av de på Kristus troende. Och den konstitueras av att man predikar Guds ord och förvaltar sakramenten. Mm. Och vi tänker inte i en fysisk organisation. Mm. Påven ska ju komma hit nu. Han är inte bara ledare för katolska kyrkan, utan du ser honom också som Kristi ställföreträdare på jorden, om jag förstår det rätt. Ja, påven har en väldigt speciell ställning i katolska kyrkan, och det har att göra med att vi uppfattar ju påven som en slags, han har samma roll som lärjungen Petrus hade i lärjungagruppen. Han är den som håller samman gruppen, är gruppens talesman och så vidare. Och vi tror ju att kristenheten behöver ha en möjlighet att uttrycka sin gemensamma bekännelse tydligt, så att säga, på ett konkret sätt. Och där menar vi att, att påven är den här personen. Och vi menar också att Kristi kropp, vi tror ju båda på att Kristi kropp är en realitet, men vi tror att det konkret ser ut på lite olika sätt. Men du har invändningar här, Stefan. Jag tycker det är väldigt roligt att påven kommer till Sverige och välkomnar honom hit. Men inte, och jag menar, han är ju mänsklighetens mest kända kristna person och företräder kristen tro på ett väldigt fint sätt på många områden. Men jag välkomnar honom ju inte i egenskap av hela kristenhetens överhuvud på det sättet, utan han, ur mitt perspektiv, så representerar han ju lite mer än halva kristenheten och kommer som biskop i Rom och ledare för den romersk-katolska kyrkan. Mm. Och påven, som ju skulle vara då ett enhetens ämbete, är ju i verkligheten en av de riktigt allvarligt splittrande punkterna. Och det är ju inte bara evangeliska kristna utan också ortodoxa kristna som säger, ja, men det här är inte en del av den ursprungliga kristna tron. Jesus gav ett speciellt uppdrag åt Petrus, men det finns inga indikationer på att det skulle vara ett fortsatt ämbete eller att det skulle knytas just till biskopstolen i Rom. Så här är ju en stor skillnad i hur vi ser på påvens ämbete, även om man sen verkligen kan uppskatta påvens person. Mm. Jag tänker också på helgonen och jungfru Maria, där skiljer sig också synen lite grann åt. De är väldigt viktiga för dig, Ulf. Ja, helgonen är ju, alltså, när aposteln Paulus skrev till de troende i Rom eller Korinther så kallar han för de heliga. Alltså det är samma uttryck. Det är de som hör till Kristus, som är del av den kristna gemenskapen och som lever tron på ett fullödigt sätt. Det är helgonen. Och de spelar en stor roll, därför att vi katolik, alltså som katolik kan man kan inte tro ensam som katolik. Man kan inte leva den katolska tron som individ ensam, utan man är alltid del i kyrkans gemenskap. Vi tror ju att kyrkan är given. Det är inget vi hittar på, så att säga. Den är grunden av Jesus och den går genom hela historien kontinuerligt. Och där finns det vissa människor som lever den kristna tron på ett föredömligt sätt. De kallar vi helgon och vi är med i deras gemenskap. Vi är med i gemenskapen också med de som inte är så fullkomliga helgon. Men du har invändningar, Stefan? Inte mot att den som är kristen kan kallas helig. Den som är i Kristus är helig på grund av Kristus. Men i evangelisk tro så vänder vi oss inte till
de kristna som har avlidit för att be om deras förbön eller be genom dem. Utan vi finns i en gemenskap. Jag håller med om att vi kan inte leva det kristna livet ensamma. Vi tillhör en gemenskap, en församlingsgemenskap. Men det är, konkret så är det vi som lever nu. De som har avlidit är hos Herren. Men vi vänder oss direkt till Herren. Och tycker betoningen genom hela Nya Testamentet ligger just på den fantastiska inbjudan att i Jesu namn få träda fram direkt inför Fadern. Till sist här, Ulf, det är en ny påven som kommer hit nu. Vad säger du om honom? Franciscus, vad präglar honom? Han är verkligen en påve som har tagit väldigt många initiativ för att förnya katolska kyrkan på många plan. Både på det här konkreta organisatoriska sättet att få Vatikanen att fungera bättre. Men han är också en karismatisk person som verkligen är mycket engagerad för att förnya det kristna livet. Och på olika plan, jag tror han är väldigt intresserad av kristen enhet. Att få en försoning med kristna och andra samfund. Han är mycket engagerad att se den utsatta människan. Han har ett starkt socialt budskap. Och han är samtidigt en person som är, man skulle säga, en slags folkfrom person. En del uppfattar honom som, så att säga, liberal teologiskt. Jag skulle inte beskriva honom som liberal. Han är en traditionell katolik, men han har ett starkt socialt budskap. Kommer du vara på plats 31 oktober i Lund? Det är min hemstad dessutom, så jag skulle ju väldigt gärna vara i Lund. Av en massa andra anledningar så har jag inte möjlighet, men jag hade gärna varit där. Du, Ulf? Jo, jag har bokat rum så att jag kan bo där några dagar i samband med mötet. Det låter vi bli sista ordet. Tack för att ni kom hit, hörde. Tack så mycket. Tack.